dung dung, dung dung, shh. La da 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 da, shh. Hej Shuno, Chagus, ge livet en skjuts. Jag kan inte låta bli en rap om filosofi. Jo, den är god den om Herakleitos och floden. Jag hittar en bra ton som handlar om Platon och en alldeles om Aristoteles. Shh, dung dung, dung dung, da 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 da. Och likadant blir det med Kant och en Auer om Schopenhauer och sen ett pussel med Fichte och Husserl. Da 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 dang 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 shh shh. Man får inte gå förbi den om fenomenologi. Och vad blir det idag? Jo, en om Derrida. En dekonstruktion i ord och i ton. Och för en balans en stor differens. Shh shh dung dung da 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 da. Ja, så får det bli. Till sist den om Sjöstrand och Nancy. Shh, dung dung, dung dung. Da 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 da.